Lektion 1. Direktflyg. Jag har hittat flera flygalternativ åt dig. Jag behöver spara så mycket tid som möjligt. Vissa flygningar har en lång mellanlandning i London. Observera att jag kommer att prioritera direkta alternativ. Jag återkommer till dig inom kort. Direktflyg är dyrare men snabbare. Mitt schema tillåter inga förseningar. Det går ett flyg klockan 8 på morgonen. Det är för tidigt för mitt möte. Jag ska leta efter en avgång på eftermiddagen. Erbjuder flygbolaget trådlöst internet? De flesta internationella flyg erbjuder den tjänsten nu. Jag måste jobba under resans gång. Jag ska kontrollera de specifika flygplansuppgifterna. Boka även bil på flygplatsen. Jag ordnar en premiumsedan åt dig. Tack för din effektiva hjälp. Jag skickar resplanen till din e-post. Jag ska granska det innan vårt nästa samtal. Jag väntar på ditt slutgiltiga godkännande. Lektion 2. Rättsliga resultat. Det här fallet är mycket komplicerat att förstå. Juryn stod inför ett mycket svårt beslut. Bevisen räckte inte för en fällande dom. Han frikändes från brottsmål men befanns sedan ansvarig för skadestånd i en civilrättslig process. Det är en mycket intressant juridisk skillnad. Det visar hur olika domstolar fungerar. Bevisbördan är mycket lägre i civilrättsliga mål. Många tyckte att resultatet var mycket förvirrande. Den allmänna opinionen var splittrad över hela landet. Mediebevakningen var också mycket intensiv. Jurister studerar fortfarande detta fall idag. Det förändrade hur vi ser på tv-sända rättegångar. Rättvisa kan vara en mycket lång process. Offren fick äntligen ekonomisk hjälp. Pengar kan dock inte ersätta ett mänskligt liv. Det är en mycket sorglig sanning. Vi måste lära oss av dessa rättshistoriska lärdomar. Jag ska skriva min uppsats om detta ämne. Jag hjälper dig att hitta fler källor. Lektion 3. Berömda övergångar. Många idrottare blir kända efter att de gått i pension. Den här mannen hade en mycket lång karriär. Den amerikanska före detta professionella fotbollsspelaren Simpson gjorde övergången till underhållningsbranschen. Han medverkade i många populära filmer. Han var också en mycket framgångsrik kommersiell skådespelare. De flesta minns honom för hans sportrekord. Han var en mycket snabb löpare på planen. Hans berömmelse växte ännu mer under rättegången. Det är ett mycket komplicerat arv att diskutera. Vissa människor beundrar fortfarande hans atletiska skicklighet. Andra fokuserar bara på hans juridiska problem. Det är svårt att separera de två. Historien skildrar ofta både det goda och det dåliga. Han var en gång en hjälte för många barn. Det är som media skapar ikoner.
Sedan förändrades bilden väldigt snabbt. Det är en läxa om berömmelse och rikedom. Jag tycker att hans livshistoria är mycket tragisk. Det är fortfarande ett ämne för stor debatt. Lektion 4. Milda måltider. Får jag ta din middagsbeställning nu? Jag skulle vilja ha den kryddiga kycklingcurryn. Hur mycket hetta föredrar du i din sås? Jag föredrar mild dryck. Observera att du har några drycker som tillhör din måltid. Vi har färsk lemonad eller aste. Jag ska ta ett glas aste. Vill du ha socker till din dryck? Jag föredrar den utan sötningsmedel. Jag kommer genast med din dryck. Serveras curryn med vitt ris? Den serveras med ångkokt basmatiris. Det låter som ett väldigt hälsosamt val. Vill du ha en förrätt först? Jag är inte särskilt sugen på en förrätt. Jag lägger beställningen i köket. Hur lång tid kommer förberedelserna att ta? Den kommer att vara klar om 15 minuter. Jag väntar här vid bordet. Här är ditt kalla aste. Lektion 5. Massiv granit. Att bygga en tunnel är ett farligt jobb. Arbetarna drabbades av många naturkatastrofer. Jordskred inträffade på andra platser där männen var tvungna att gräva igenom solid granitbergart. Granit är en av de hårdaste stenarna. De använde tunga maskiner och sprängämnen. Många män skadades under arbetet. Projektet tog 10 år att slutföra. Används tunneln fortfarande idag? Det är en huvudrutt för tågen. Det måste vara väldigt mörkt inuti. Moderna lampor gör det nu mycket säkert. Jag beundrar arbetarnas mod. De förändrade landets geografi. Teknik kan lösa väldigt stora problem. Det kräver mycket noggrann planering. Naturen slår ofta tillbaka mot oss. Vi måste respektera jordens kraft. Jag kommer aldrig mer att klaga på trafiken. Vi borde uppskatta andras hårda arbete. Lektion 6. De första människorna. Australien har en mycket lång mänsklig historia. Vilka var de ursprungliga invånarna i detta land? De första människorna som bodde i Australien var kända som aboriginerna. Aboriginerna kom till Australien med båt. Det var en väldigt lång resa sedan. Det hände för över 50 000 år sedan. De har en väldigt djup koppling till naturen. Deras konst och berättelser är mycket vackra. Bor de fortfarande i öknen? Många bor nu i städer och på landsbygden. Jag vill besöka ett galleri för inhemsk konst. Det finns en mycket känd i närheten. Vad föreställer de traditionella målningarna? De visar ofta kartor över landet. Färgerna är väldigt jordiga och varma.
De använder naturliga pigment från marken. Det är viktigt att bevara deras kultur. Regeringen arbetar med det nu. Jag respekterar deras gamla traditioner mycket. Vi kan lära oss mycket av deras visdom. Lektion 7. Afrikanska rutten. David Livingstone var en mycket modig man. Varför reste han till sådana platser? Han vill hitta en enkel väg in i Afrikas centrala delar. Livingstone fortsatte att gå. Han drabbades av många sjukdomar i djungeln. Han gav aldrig upp sitt uppdrag. Hittade han flodens källa? Han upptäckte de stora Victoriafallen. Lokalbefolkningen hjälpte honom att överleva. Han behandlade dem med stor respekt. Många trodde att han var vilse. En journalist hittade honom efter många månader. Det är Livingstone, antar jag, är ett berömt citat. Det är precis vad mannen sa. Han ville stoppa slavhandeln. Han var läkare och även missionär. Hans liv var fullt av stora äventyr. Han är nu begravd i Westminster Abbey. Han lämnade ett mycket stort avtryck i historien. Jag vill bli upptäcktsresande en dag. Lektion 8. Shakespeares språk. William Shakespeare är en mästare på drama. Varför är hans pjäser fortfarande så populära? Dessa pjäser är Shakespeares användning av det engelska språket och hans ordförråd var mycket stort. Vissa av orden är väldigt svåra. Han uppfann många fraser som vi använder idag. Att vara eller inte vara är känt. Han skrev om kärlek och mänsklig makt. Skrev han alla pjäser själv? De flesta historiker tror att han gjorde det. Teatern var väldigt annorlunda på hans tid. Endast män fick vara skådespelare. Det låter väldigt konstigt för mig nu. Det var en mycket strikt social regel. Jag föredrar de moderna filmversionerna. Originaltexten har mer känslomässigt djup. Jag ska försöka läsa Romeo och Julia. Jag ska hjälpa dig med de gamla orden. Du är en mycket bra studiepartner. Vi kommer att klara provet med lätthet. Lektion 9. Solnedgångsfoto. Himlen blir djupt orange. Det här är den perfekta tiden för ett foto. Den mest imponerande solnedgången du någonsin fotograferat var på Hawaii. Jag minns den dagen väldigt tydligt nu. Färgerna var lila och guld idag. Molnen reflekterar ljuset så bra. Jag kommer att använda en mycket långsam slutartid. Glöm inte att använda stativet. Vattnet ser ut som en lugn spegel. Detta kommer att bli ett mycket prisbelönt skott. Naturen är världens bästa konstnär. Vi har stor tur som är här. Jag ska ta 3 olika bilder nu.
Vänta på att solen ska nudda havet. Det finns det perfekta ögonblicket för oss. Jag kan se den gröna blixten nu. Det varar bara i en sekund eller två. Fångade du ljuset i tid? Jag tror att jag har den perfekta bilden. Lektion 10. Gemensamma hobbyer. Våra barn tillbringar mycket tid tillsammans. De har blivit väldigt nära vänner på sistone. De lyssnar på samma musik eller kanske kan de till och med prata om problem eller skolarbete. Det är bra för dem att dela känslor. Ungdomen kan vara en mycket stressig tid. Att ha en vän gör det mycket enklare. De spelar också tv-spel på helgerna. Jag hoppas att de blir klara med sina läxor först. De hjälper varandra med svår matematik. Det är en mycket positiv social inverkan. Vi borde bjuda in dem på middag. Ikväll ska jag laga lite nyttig pasta. De kommer att njuta av måltiden mycket. Vänskap är en mycket värdefull gåva i livet. Vi måste uppmuntra dem att förbli vänliga. Jag håller helt med om din känsla, Jan. Låt oss gå och ringa dem nu. De leker nära det stora trädet. Jag ser dem springa på gräset. Lektion 11. Vänlig personal. Jag hoppas att du trivdes här. Allt var väldigt bekvämt och rent idag. Vi strävar efter att ge bästa möjliga service. Gäster, jag uppskattar verkligen att er personal är så vänlig och hjälpsam. Jag kommer att dela ditt beröm med teamet. Frukosten var också väldigt utsökt och fräsch. Vår kock använder endast lokala ekologiska ingredienser. Jag kommer definitivt att rekommendera detta hotell till andra. Vi skulle gärna vilja se dig igen. Har ni ett lojalitetsprogram för gäster? Ja, du kan registrera dig gratis nu. Jag fyller i formuläret direkt. Det erbjuder rabatter för dina framtida besök. Det är en väldigt bra affärsidé. Vi värdesätter våra återkommande kunder mycket högt. Här är nyckeln till mitt rum. Tack och ha en säker resa. Jag tar skytteln till flygplatsen. Den kommer om exakt 5 minuter. Lektion 12. Rött ljus. Vänligen kör din bil åt sidan. Ursäkta mig, sir, såg ni inte det röda ljuset? Jag trodde jag kunde svänga höger. Du måste stanna helt innan du svänger. Jag hade väldigt bråttom idag. Säkerhet är viktigare än att vara snabb. Jag är väldigt ledsen för felet. Kan jag få se ditt körkort? Tack. Den ligger i min väska där bak. Var vänlig och var mer försiktig i framtiden. Jag kommer att vara mer uppmärksam på skyltarna. Böterna för detta är $50. Kan jag betala böterna online nu?
Ja, instruktionerna finns på biljetten. Jag kommer inte att låta detta hända igen. Trafiklagar skyddar alla människor på vägen. Jag förstår mitt ansvar som förare. Jag släpper dig med en varning. Tack för er oerhörda vänlighet, herre. Kör långsamt och var mycket försiktig. Lektion 13. Små vanor. Din engelska förbättras väldigt snabbt nu. Vilken liten vana använder du för att fortsätta lära dig nya ord eller fakta? Jag läser en nyhetsartikel varje morgon. Jag gillar att titta på filmer med undertexter. Det är ett mycket effektivt sätt att lära sig. Jag använder även en mobilapp för övning. Jag skriver 5 nya ord i min dagbok. Använder du orden i en mening? Ja, jag försöker säga dem högt. Det är svårt att komma ihåg alla. Upprepning är hemligheten bakom ett gott minne. Jag ska också börja skriva i en dagbok. Vi kan öva på att prata tillsammans varje dag. Det skulle vara till stor hjälp för mig. Lärande ska vara en väldigt rolig process. Jag är intresserad av vetenskap och historia. Vi kan läsa om planeterna i morgon. Jag ska ta med mig en bok om rymden. Konsekvent ansträngning leder till stor framgång. Lektion 14. Mäktig jägare. Natthimlen har många forntida berättelser. Förklarade hur människor eller djur blev stjärnor, till exempel varför Orion, den mäktige jägaren, jagar tjuren Taurus. Det är en berättelse från grekisk mytologi. Stjärnorna ser ut som en riktig jägare. Människor använder stjärnor för att navigera i havet. Varje konstellation har ett mycket unikt namn. Ser du de 3 stjärnorna i rad? Det är den stor Orions bälte. Den är väldigt lätt att hitta på vintern. Varför jagar han tjuren ikväll? Tjuren skyddar de 7 systrarna. Dessa berättelser gör vetenskapen väldigt intressant. Forntida människor var mycket duktiga på observation. Vi använder moderna verktyg för att se längre. Men stjärnorna förblir detsamma för oss. Det är ett mycket vackert och vidsträckt universum. Vi är en väldigt liten del av det. Jag vill lära mig om månen härnäst. Det kommer att vara fullt på fredag kväll. Lektion 15. Lokal erfarenhet. Vi borde boka ett rum på det här hotellet. Det ser väldigt dyrt och väldigt modernt ut. Jag föredrar komforten och säkerheten här. Lokal erfarenhet antar jag att det beror på vad vi prioriterar. Jag vill ha ett rum med varm dusch. Jag vill bo i ett litet pensionat. Vi kanske inte talar det lokala språket så bra. Ägarna är vanligtvis mycket vänliga människor. Hur är det med matens kvalitet? Vi kan äta på den lokala gatumarknaden.
Jag är orolig för hygienen där. Maten är väldigt färsk och väldigt billig. Jag går med på ett litet pensionat. Vi kommer också att spara mycket pengar. Vi kan lägga pengarna på en turné. Det är en mycket klok och logisk plan. Jag ska leta efter ett rum online nu. Se till att den har ett bra betyg. Jag hittade ett ställe med 5 stjärnor. Lektion 16. Historisk tal. Detta var en mycket mörk dag i historien. Robert F. Kennedys tal efter mordet på Martin Luther King Jr. Han talade om fred och social rättvisa. Han ville stoppa de våldsamma upploppen. Hans ord var mycket lugna och kraftfulla. Folk lyssnade på honom för att de litade på honom. Det är ett av de största talen någonsin. Han citerade där en antik grekisk poet. Han bad om kärlek istället för hat. Det är sorgligt att han dog kort därefter. Båda männen ville en bättre värld för alla. Det här borde vi lära våra elever idag. Mod är nödvändigt för en verklig förändring. Det är en läxa om mänsklig medkänsla. Ord kan läka en mycket trasig nation. Jag kommer att spela upp ljudet i min klass. Eleverna kommer att tycka att det är väldigt gripande. Historia skapas av dessa modiga ögonblick. Vi får aldrig glömma deras stora uppoffring. Lektion 17. Små vinster. Detta krig varade i 4 långa år. Några få dagar i de flesta fall resulterade dessa strider inte i stora vinster eller förluster av territorium. Det var ett mycket långsamt och svårt krig. Många soldater led i de kalla skyttegravarna. Linjerna rörde sig inte på många månader. Båda sidor var mycket trötta på att slåss. Det visar på det meningslösa med våldsamma konflikter. Små segrar kom till ett mycket högt pris. Tekniken förändrade hur kriget utkämpades. De använde stridsvagnar och flygplan för första gången. Men strategin var fortfarande mycket gammal. Varför stoppade de inte kriget tidigare? Politik och stolthet höll kampen igång. Det är ett mycket tragiskt kapitel för mänskligheten. Vi måste studera detta för att undvika framtida krig. Fred är mycket svårare att bygga än krig. Det kräver mycket internationellt samarbete. Jag kommer att läsa klart den här rapporten idag. Vi borde titta på fredsavtalet härnäst. Lektion 18. Konstnärers attraktion. Den här staden är mycket lugn och tyst. På grund av detta lockar Niagara on the Lake många målare och fotografer. Ljuset på vattnet är väldigt mjukt. De gamla byggnaderna är också väldigt färgglada. Jag vill ta ett foto på klockan. Många konstnärer sitter här i många timmar. De fångar trädgårdarnas skönhet. Jag såg en kvinna måla sjön.
Blommorna blommar mycket starkt på våren. Det är som en scen ur en film. Turismen hjälper den lokala ekonomin mycket. Vi borde köpa en tavla som souvenir. Jag föredrar en liten och enkel teckning. Låt oss besöka det lokala konstgalleriet. Vi kan se mer professionella verk där. Den här staden har en mycket unik charm. Det är en perfekt plats för en semester. Jag känner mig väldigt avslappnad och lycklig här. Vi borde stanna i 2 dagar till. Lektion 19. Reseplanering. Sommaren kommer snart, min kära. Hej, har du börjat planera vår kommande resa? Ja, jag har funderat på att boka. Jag skulle vilja besöka bergen. Jag föredrar att bo nära det blå havet. Vi kan hitta en plats med båda. Italien har några mycket vackra kustnära kullar. Det låter som en väldigt romantisk idé. Vi borde boka flygbiljetterna den här veckan. Jag ska leta efter ett bra reseavtal. Vi behöver ett hotell med fin utsikt. Jag ska kolla recensionerna på internet. Ska vi hyra bil eller åka tåg? Tågen är väldigt snabba och väldigt enkla. Jag vill också besöka de antika museerna. Vi kommer att äta massor av god pasta. Jag måste köpa en ny baddräkt idag. Jag ska packa kamera och objektiv. Vi kommer att ha många fina bilder tillsammans. Det här kommer att bli vår bästa semester någonsin. Lektion 20. Kaffeanteckningar. Vi har många unika kaffebönor idag. Jag letar efter en lätt smak. Hur är det med den etiopiska blandningen? Den är känd för sina fruktiga toner. Har den en väldigt stark arom. Doften är som färska bär och jasmin. Jag föredrar kaffe som inte är för bittert. Denna specifika rostning är väldigt len på tungan. Ska jag dricka det med mjölk eller socker? Jag rekommenderar att dricka den svart för att smaka på frukten. Då kommer jag att följa ditt professionella förslag. Jag ska förbereda en ny kopp åt dig. Tack för din utförliga förklaring. Det är ett nöje att dela med mig av min kunskap. Bönornas färg är mycket ljus. Det beror på att de är lätt rostade. Jag är redo att smaka på den här speciella blandningen. Jag kommer snart att ta med den till ditt bord. Jag ser fram emot den här nya upplevelsen. Njut av varje klunk av ditt kaffe. Lektion 21. Inlärningsmisstag. Steve är en väldigt social person. Steve pratade med många människor igår. Han gjorde många misstag under sitt tal. Men folk hade tålamod med honom och de försökte lyssna. Det är viktigt att stötta våra vänner. Han kände sig väldigt nervös på scenen. Jag tror att han kommer att bli bättre med mer träning.
Vi borde ge honom lite ärlig feedback. Han värdesätter vår åsikt mycket. Misstag är en naturlig del av lärandet. Det är ett mycket klokt perspektiv att ha. Vi måste alltid vara snälla mot nybörjare. Jag kommer att bjuda in honom att studera med oss. Det är en mycket hjälpsam idé, John. Vi kan öva på våra presentationer tillsammans. Framgång kräver mycket kollektiv ansträngning. Jag är glad att folk hade tålamod med honom. Vänlighet gör en väldigt stor skillnad. Jag ringer Steve senare ikväll. Lektion 22. Perfekt penna. Välkommen till vår specialiserade presentbutik. Jag letar efter en present till min pappa. Tycker han mer om att läsa eller skriva? Han älskar båda aktiviteterna väldigt mycket. Vad sägs om den här mysterieboken i ett professionellt pensel? Det låter perfekt. Kan jag prova pennan? Du kan testa det på detta högkvalitativa papper. Bläcket flyter mycket jämnt över sidan. Det är en reservoarpenna från ett känt märke. Kriminalromanen ser också väldigt spännande ut. Det är en bästsäljare i många länder. Jag ska ta med mig det här sättet till hans födelsedag. Jag kan ordna fina presentinslagningar till dig. Det vore verkligen väldigt bekvämt. Jag ska förbereda paketet direkt. Jag är säker på att han kommer att älska den här presenten. Kvalitetsverktyg inspirerar till bättre skrivande. Jag håller helt med om ditt påstående. Här är ditt eleganta presentset, Anna. Lektion 23. Vänlig varg. Denna berättelse är en mycket berömd lokal legend. Vem är mannen i den gyllene ramen? Det är Sankt Franciscus från staden Gubbio. Är det en vild varg bredvid honom? Ja, vargen var en gång i tiden mycket farlig. Hur förändrade helgonet djuret? Han talade till vargen med stor kärlek. Återigen lade den sin tass i Sankt Franciscus hand. Vargen och folket höll freden. Det är en vacker berättelse om vänskap. Vargen bodde i staden i åratal. Matade stadsborna djuret? De gav honom mat varje dag. Djur reagerar ofta på mänsklig vänlighet. Vi måste respektera alla levande varelser. Jag vill läsa hela historien nu. Jag ska ge dig en bok om honom. Historien är full av fantastiska överraskningar. Denna legend lär oss en viktig läxa. Lektion 24. Järnvägsarbetare. Att bygga denna järnväg var en enorm uppgift. Varför tog det så många år att bli färdig? Att hitta tillräckligt med arbetskraft var ett ständigt problem. Eftersom dessa arbetare bara kunde arbeta för höga löner bestämde sig järnvägsägarna för att söka hjälp. De anställde arbetare från många olika länder. Flyttade de nya arbetarna hit permanent?
Många av dem stannade kvar för att bygga upp nya liv. Arbetet var mycket farligt och hårt. De var tvungna att spränga sig genom fast berg. Det förändrade nationens ekonomi. Resandet blev mycket snabbare för alla. Vi står i stor tacksamhetsskuld till dessa modiga män. Historia byggs av mångas händer. Jag beundrar deras styrka och deras mod. Vi kan se deras arv på den här stationen. Jag vill lära mig om deras vardag. Jag har några gamla fotografier att visa er. Fotografier får det förflutna att kännas väldigt verkligt. Låt oss gå vidare till nästa utställningsrum. Lektion 25. Resedokument. Vi borde slutföra din internationella flygning nu. Jag har min resväska redo för resan. Du måste kontrollera behörighetskraven. Och se till att ditt pass är giltigt. Den bör vara giltig i ytterligare 6 månader. Jag ska kolla utgångsdatumet ikväll. Behöver du visum till din destination? Jag tror att jag kan få en på flygplatsen. Det är bättre att ansöka i förväg online. Det kommer att spara mig mycket tid. Jag kan hjälpa dig med ansökningsblanketten. Du är en mycket hjälpsam konsult, John. Ta gärna med ett digitalt foto. Jag har en sparad på min mobil. Vi måste också överväga reseförsäkring. Jag vill ha fullförsäkring för min hälsa. Jag hittar den bästa policyn för dig. Jag känner mig väldigt trygg med din plan. Förberedelse är nyckeln till en lycklig resa. Lektion 26. Elegant stil. Denna händelse är en mycket viktig social kväll. Jag vet inte vad jag ska ha på mig. Vi måste ta hänsyn till tillfällets tema. Vad sägs om något elegant och semiformellt? En marinblå klänning skulle vara väldigt elegant. Jag föredrar en mörkgrön färg istället. Grönt är också ett mycket sofistikerat val. Ska jag ha höga klackar eller platta skor? Höga klackar kommer att matcha den formella stilen. Jag vill ha det bekvämt när jag dansar. Vi kan hitta skor med lägre klack. Jag behöver också en liten aftonväska. Denna silverfärgade kuvertväska är väldigt populär nu. Den matchar mina smycken perfekt. Du kommer att vara kvällens stjärna. Tack för dina modetips, John. Det är viktigt att känna sig säker i kläderna. Jag är redo att köpa den här outfiten nu. Jag tar den till disken åt dig. Lektion 27. Elegans i kläder. Detta pärlhalsband är ett tidlöst smycke. Det ger en touch av elegans till vilken outfit som helst. Det är sant. Jag kommer att hålla ett öppet sinne och visa dig mer. Jag är också intresserad av armband i guld. Guld är en mycket varm och ljus metall.
Är detta ett föremål i massivt guld eller pläterat? Detta är 18 karat massivt gult guld. Den känns väldigt tung i min hand. Kvalitetsmaterial har alltid en viss vikt. Jag vill ha något jag kan ha på mig varje dag. Denna enkla kedja är perfekt för dagligt bruk. Har den ett väldigt säkert spänne? Den har ett förstärkt lås för säkerhet. Jag gillar designen väldigt mycket. Smycken är en investering i din stil. Jag ska tänka på det en stund. Ta all den tid du behöver. Jag tror jag ska köpa guldkedjan. Du har gjort ett utmärkt val idag. Lektion 28. Morgonrutin. Jag vaknar klockan 5 varje morgon. Det är en väldigt tidig början för mig. Jag dricker vatten och sedan mediterar jag djupt. Det låter som en välplanerad morgonrutin. Jag borde försöka få in lite rörelse också. Tränar du innan du äter frukost? Jag springer i 30 minuter i parken. Jag känner mig vanligtvis väldigt trött på morgonen. Träning ger dig faktiskt mer energi. Jag ska försöka stretcha i morgonbitti. Att börja i liten skala är det bästa sättet att förändra. Jag vill minska min skärmtid på morgonen. Att läsa en bok är bättre än att kolla nyheter. Jag lägger min telefon i ett annat rum. Du kommer att känna dig mycket mer fridfull då. Tack för de hjälpsamma livstipsen. En god morgon leder till en bra dag. Jag är exalterad över att ändra mina vanor. Du har makten att förbättra dig själv. Lektion 29. Köksuppgradering. Den här spisen tar för lång tid att värmas upp. Kylskåpet låter också högt. Jag är trött på våra gamla köksapparater. Det är definitivt dags att uppgradera dem. Borde vi köpa en smart ugn den här gången? Jag vill ha en diskmaskin som är väldigt tyst. Rostfritt stål ser väldigt modernt och rent ut. Det är också väldigt enkelt att hålla snyggt. Vi borde besöka vitvaruaffären idag. Vi måste mäta utrymmet först. Jag ska hitta måttbandet nu. Glöm inte att kontrollera energiklassningen. Jag vill spara pengar på el. Moderna maskiner är mycket effektivare. Vi kan laga bättre mat till vår familj. Jag längtar efter ett nytt kök. Det kommer att bli en mycket bra investering. Låt oss titta på priserna online. Jag hittar de bästa erbjudandena för oss. Lektion 30. Stadsrestaurering. Den här staden ser precis ut som förr. Byggnaderna är i mycket gott skick. Nu finansierar turister som betalar inträde för att besöka denna underbara historiska stad en stor del av restaurerings- och underhållsarbetet. Det är ett mycket bra sätt att bevara historien.
Varje lott hjälper till att betala snickarna. De använder traditionella metoder för att laga tak. Vi vill behålla stadens autentiska karaktär. Är möblerna inuti också väldigt gamla? De flesta föremålen är original från perioden. Jag känner mig som om jag är i ett annat århundrade. Det är målet med vår stiftelse. Jag är glad att kunna stödja detta projekt. Ditt bidrag gör verklig skillnad. Trädgårdarna är också mycket välskötta. Lokala volontärer hjälper till med blommorna. Gemenskapsandan är mycket stark här. Det krävs många människor för att rädda det förflutna. Jag ska säga till mina vänner att de ska besöka mig. Vi uppskattar din vänliga rekommendation.